Hur känns det? Det är så här många som är här och väntar på er. Det är ett, ja, det är ofattbart. Kärlek överallt, kärlek. Allt vi gör så är alltid liksom vi och fans. Vi vill verkligen tacka våra fina fans, våra Fooers. They mean everything, everything. They're part of us. De mest galna och hängivna och mest dedikerade fansen i, alltså, hela fucking världen. I've heard some people refer to your relationship with your fans as a conspiracy. A conspiracy? Yeah, I like that. It's like us and our fans are taking over the world. Together, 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 we are the Fooo Conspiracy.